13.33 handlar om Alicia som vill ha långt hår. När hon fyller 16 bestämmer hon sig för att inte klippa sig under ett helt år. Hur skulle vi svara? Uh, det finns krav uh, där, Eller begränsningar som vi har. Årets längd i centimeter är en linjär funktion av tiden x månader efter födelsedagen. Efter två månader är håret 27 cm långt och efter sju månader 34,5 cm. Så Frågan är vilket värde har y om x 2, alltså x 2? Kom ihåg att y handlar hela tiden om längden. Så när den är två månader det måste svarar vara 27. Och det är samma fråga där. I2 är lika med 34,5. Det måste vara X2R. Sju månader där. okej okay. Beräkna och tolka k-verket. Så k är lika med skillnaden mellan i och så i här. Vad blir det? 27. Så, jag kan börja med i2. 34,5 minus 27. Jag förlänger bara det här. Och både x Alltså det är 7 minus 2. Vad blir det nu då? Fem, fyra, sju, sjutton komma fem dividerat med fem, vad blir det? Eh, 1,5. kamma fem. Gör det lite, lite fullt där. Den här, det ska vara noll. 7,5 ska det vara. Här. Jag tar det bort. Det ska vara noll den där. Så, den är borta. Jag fortsätter med den. Och då får vi 1,5. Vad det innebär, det växer 1,5 cm centimeter per hennes hår växer 1,5 cm per månad.